Well, I gotta tell you about this song. Det är fel igen. Jo, alltså jag kom ju av mig nu. Alltså det blev ju fel. Jag hann ju inte berätta någonting om den här låten i alla fall. Eller han berättade om den, men han inte sjunga den. Eller han, jag hade ju hur mycket tid som helst. Jag har jag fortfarande. Herregud, så mycket tid. Jag vet inte vad ska jag ha det. Och kan den där är den. Ja, men alltså jag kom av mig. Nu måste jag stänga. Jo, alltså den här hörde ju av sig folk nu igen. Det går så fort här. Hörde jag av sig folk undrar, vad fan hände med låten, din jävel? Du lurar oss på tiden. Jag satt och väntade och så kom det ingen låt. Särskilt en tjej som heter Susanne. Hon var fullständigt vansinnig. Hon kom. Hon dök upp här faktiskt och knackade in på dörren. Spritt språngande vaken. Och nu satan spelar du låt. Annars så styckmördar jag dig. Så lägger dig i små bitar i frysen. Så får ni sitta och spela i varje liten bit för sig liksom. Så nu ska jag ta den. Nu ska jag ta låten. Och den blev ju... Ja, det blir ju lite snuskig, men den är liksom ganska bra. Jag är ganska nöjd ändå, särskilt med refrängen. Sen hade jag världens bästa franska uttal. Man kan nog nästan påstå med ganska god säkerhet att jag har världens sämsta franska uttal. Men man ska ju vara bra på något, säger de. Och de som säger det har sällan varit det, men ja. Ni fattar. Nåväl. Den här är ju... Den är liksom skriven ganska finurligt. Alltså mellan verserna så kommer det en refräng som vanligt. Och sen kommer det ett stick som leder in till en alternativ refräng. Och den refrängen... Den går ju liksom i moll. Alltså refrängen går ju i dur. Jo, det gör den. Och sen så kommer då den här alternativa refrängen i moll. Och det är man inte riktigt beredd på, så man hajar till sådär. Och sen kommer den tillbaka, det vanliga lunket. Och det är lite lunkande. Det är lite inspirerat av den här tågkupén där vi satt. Så det är liksom lite lunk. Det är liksom lite så... Ja, nästan som en häst. Alltså fördrogs ju innan tågen blev eldrivna, så var det ju kol och så och ånga, och då innan när de byggde dem så drogs ju vagnarna av hästar som hade rälsen på stora vagnar, och det var ju ett jävla jobb alltså. Det är inget jobb jag skulle vilja ha. Då är jag hellre influencer, kan jag säga. Det hade jag nog företaget alla gånger i veckan. Hur många gånger? Alla. Ja, så många. Men den här, den är ju inte vidare känd, den här låten. Den är ju inte en av mina största hits. Jag har nog inte någon stor hit, visserligen. Men jag har små. Och det finns ju många, alltså många hittar små gör ju en ridå, som det heter. Och det är något som jag har anammat. Jag brukar ju, alltså när jag får mina stimpengar, i den mån jag får några, då får jag ju från alla möjliga håll. Jag får ju även liksom från Frankrike till exempel. Men också... Det är den här låten jag gjorde som gick så jävla bra i de franska alperna. Det är ju den som tar in den storkovan. Det är där jag lever på i stort sett. Men då får man stå ut med att den handlar mest om skidor bara. Och det är liksom inte något som jag brinner för. Jag eldar faktiskt upp dem till och med. Skidorna alltså. Ja, nåväl. Det var nog inte det jag skulle säga. Eller?